Ulrika Larsson heter jag och jobbar på Barncancercentrum i Göteborg som konsultsjuksköterska. Vi är liksom en länk mellan det friska och det sjuka. Jag vet, jag jobbade natt en gång och jag skulle försöka smyga mig in på rummet. Alltså, och smög in och satte mig vid sängkanten. Och så tog jag fram den här CVK för att jag skulle ge lite mediciner. Och helt plötsligt så ligger en mobil som bara blinkar till och börjar vibrera 3:30 på morgonen. Och jag bara tänkte, jädrar, nu väcker mig hela. Och tonåringen bara ut med handen, tog sin mobil. Hon sa ingenting, jag sa ingenting och sen kom handen ut igen. Så att de är ju liksom online 24/7 och det är så underbart. Och vi tror inte det. Vi tror kanske att många lägger ner det. Men där fortsätter de och det är underbart, för där når inte sjukdomen och sviten av den eller personalen eller mamma, pappa, utan det kan jag bara bestämma om. Och så att det finns alltid någon där ute i cybervärlden som de pratar med. Mm. Ungdomen är ju, och tonåringen är ju en enorm utmaning för oss. Nej, men jag behöver inte prata med någon. Jag vill inte. Det ska vara som vanligt. Och i vissa situationer så är ju ingenting som vanligt när de kommer hit innanför dörren. Mer än att de kan smsa, de kan mejla, de kan chatta på sin mobil. Och det tar ungefär 2-3 sekunder efter vi har pratat om diagnosen. För vi som konsultsjuksköterskor är med oftast vid diagnos. Om det finns möjlighet. Det tar bara några sekunder så har bästa kompisen fått reda på det. Via sociala medier, att jag har fått cancer. Och ibland så får de reda på det, kompisarna, innan de ens har fått sin diagnos. Så de vill ju gärna prata om det här, väldigt öppet och snabbt. Och man väljer ut sin bästis då. Och då är det ju jättesvårt för den bästisen att få det här rätt besked. De kanske sitter i skolan eller de kanske är på väg till skolan eller på väg hem, eller alla har ju också en relation med döden och cancer, snarare cancer än döden. Och då är vi också snabba med att prata om deras kompisar. Har du pratat med dina kompisar om det här? Och vi hjälper ju också till att kompisarna kommer hit. Vi vill ju jättegärna att ungdomarna har sitt liv här. När de inte kan vara ute i livet så är det ju en stor uppgift för oss att ta in livet till dem. Och då handlar det ju om det sociala livet för ungdomarna. De som finns utanför familjen då, det är inte så lätt för dem att ta plats i den här cirkusen, i det här behandlingsolika faser, sjukdomen som har ett järngrepp. Så det är ju ganska lätt att säkert inte våga ta ett steg fram utan snarare ta 2-3 steg bak. Vad ska man säga? Oro över sig själv. Tänk om jag blir ledsen. Nej, men det låter ju och vill han prata eller vill hon prata? Men rådet till de som är runt om som inte är kärnfamiljen, det är att de är superviktiga. Ännu viktigare. Och det är ju så här med känslor, att det är ju okej att känna. Och det är okej att bryta ihop med sin kompis. Men man ska ju samtidigt bryta ihop kanske tillsammans då, och sen så blir man stärkt i det. En sak som är väldigt, väldigt viktig, det är för oss som jobbar här att se till att de inte ska känna att de ska tillbaka till livet efter sin cancerbehandling, utan de ska aldrig lämna det livet.